som en trend, som någonting som får övertag och biter sig fast. Lika salt som en hund blir jag din, som man bäddar får man stå sina kast. Minns du än hur vi låg utan säng då, när allting var så lätt, när livet utanför inte fanns, då när allting bara gick ut på att hoppa. Död på en dröm. Det är livet som du kallar normalt. Det som drev dig då tog dig aldrig därifrån. Och idag ser jag såren på din arm. Det är såren ifrån vägen du valt. När jag ser dig nu har du tappat din kontroll. Men du dök upp här igen. Jag trodde att du funnit balans, men din blick som var trasig och tom sa att glöden inte längre fanns. Du var här för en räddning, en allra sista chans. Du bad mig greppa tag innan du hoppade. Död på en dröm. Det är livet som du kallar normalt. Det som drev dig då tog dig aldrig härifrån. Och idag ser jag såren på din arm. Det är såren ifrån vägen du valt. När jag ser dig nu har du tappat din kontroll. Ensam, lämnad, glömd. Sår i hjärtat av ett nej. Efter nätter utan sömn står du naken inför mig. Men ditt liv tog död på en dröm. Det är livet som du kallar normalt. Det som drev dig då tog dig allt härifrån. Och idag ser jag såren på din arm. Det är såren ifrån vägen du valt. När jag ser dig nu har du tappat din kontroll. Din kontroll. Du har tappat. Yay. Ben Bergman och Fredrik Furu, tack så mycket och välkommen. Tack så jättemycket. Fredrik till min morgon. Härligt med livemusik så här direkt på måndag morgon. Yes, fantastiskt. Tappa din kontroll, den nyaste singeln från din platta Mittemellan land som kom ut på våren. Mm. Hur har livet sett ut sen skivreleasen? Oj, ja, det har varit allt möjligt. Jag det här har hunnit släppa två singlar och gjort två videos. Och så pendlar jag mellan Sverige och Finland. Jag bor i Stockholm nu och gör gigs där och så gör jag gigs i Finland. Och så där, så. Mm. Och två musikvideon har nu hunnit göra. Och en hamnade till och med på Expressens hemsida. Faktiskt. För det gick lite tokigt. Vi har faktiskt den här sidan framme här. Vi ska hoppas att ni också kan se den. Du fick stryk av gladiatorn Thor i musikvideoinspelningen. Ja, Micke Sprites som han heter egentligen. Så det här, jag hade ju fördelen att få ha med honom i videon. Och det var meningen då att jag skulle få en smäll. Så där, men den skulle ju inte som ta i på riktigt. Så där. Mm. Eller han skulle slå mig med en mjuk översida av handsken, så där, boxningshandsken. Men vi tog om det kanske 10 gånger och fick inte riktigt till det där. Och jag tror vi båda blev lite så här frustrerade på något sätt. Och han kanske lite mer än jag då. Ja, helt tydligt. Så fick han ut sina aggressioner. Men du har inte mer än några blåmärken där. Nej, jag klarar mig. Men faktiskt så det var ganska suddigt och svart för ögonen när jag slog i mattan. Så. Så kan det också gå under videoinspelningen. Olycka i arbetet. Ja, det blev ju på riktigt då på det sättet. Mm. Men för ett år sedan flyttade du till Stockholm. Mm. Och hur
Jag vet att du har behandlat mycket kontraster och såna ämnen på din nya skiva, just om landsbygd, storstad, från ungdomsåren, möta vuxenlivet och så vidare. Mm. Hur förändrades ditt liv då du flyttade till Stockholm? Jag blev ju plötsligt anonym, vilket är ganska som spännande och jätteskönt för mig, för att jag kan sitta på ett café och det är ingen som känner igen mig. För jag tar ju jättemycket inspiration av att iaktta folk. Liksom. Jag brukar åka tåg eller sitta på flygfält liksom, och så där, och bara för att se när det händer saker och folk möter varandra och folk lämnar varandra och sånt. Så att sitta i Stockholm på ett café eller någonstans, så blev en helt annan sak för mig. Så det är väl kanske den bästa grejen på något sätt. Men kanske du ändå drömmer om att vara så pass känd i Sverige att folk skulle känna igen dig där, eller? Jag vet inte om det kändiskap är som så viktigt, utan det är nog mer att man lyckas hitta saker att skriva om på något sätt. Så för mig var det jätteinspirerande. Jag tror det där med miljöombyte är också jättebra för vem som helst. Mm. Men sådana kontraster som sen föds till låtar. Så till exempel de här låtarna på den här skivan. I hurdana stunder har de fötts? Har det just varit att du har suttit på café och iakttagit människor? Eller? Ja, nu är det ju ofta. Det är ju olika situationer. Ibland så ser man någon som ser speciell ut, eller så ser man någon som är ledsen eller någonting sånt. Och så ofta får man bara en fras och sen så börjar man fundera att ja, men nu ska vi skriva en story om den här människan eller den här händelsen. Liksom. Så det är nog iakttagelse från the real life. Mm. Du skriver historier om människor som du ser. Ja, och på det sättet så har texterna förändrats ganska mycket på den här skivan från förra skivan. Det är inte bara hjärtasmärta, utan det är mer liksom lite samhällsiakttagelser. Mm. Snart blir jag väl politisk också. På tal om samhälle, mansveckan drog igång här idag. Och vi talade tidigare här om manliga förebilder och så. Mm. Hur mådde du som pojk? Jag var mobbad de tre första åren i lågstadiet. Så jag mådde jättebra innan jag började skolan. Mm. Sen mådde jag jättedåligt i tre år. Men sen flyttade vi som tur var. Så jag fick byta skola. Miljöombyte. Fick nya vänner. Ja, och då flyttade man bara i ett litet ställe som Jakobstad. Så man flyttar från ena sidan stan till den andra sidan stan. Och fick gå i en ny skola och sådär. Så sen har jag mått bra sedan dess. Mm. Hurdana spår har den här mobbningen satt i dig? Men nu blir det ju att man är alltid väldigt känslig för vad folk tycker om en, för att det börjar ju som redan i tidiga år. Så det, och så är du i den här branschen. Nej, så blir jag ju, så att man därför går det ju liksom humöret också eller så här, men det är väl bra att ha lite depressioner emellanåt. Mm. Men hur skulle du säga att det har påverkat din sångkarriär? Jag tror att jag liksom är väldigt känslig för att ta in saker, och det blir bra, för då liksom kan jag också på något sätt förhoppningsvis uttrycka dem också och verkligen känna det jag sjunger. Mm. Här talar vi just om att det som pojkar kanske oftast har problem med, att det är att uttrycka sig just då. Skrev du låtaren i den åldern? Eller? Nej, i den åldern så läste jag väldigt mycket. Jag tror jag slöt mig in i mig själv liksom och läste, så jag fick ju som ordförråd och liksom allt det. Så det här, allt från bröderna Hardy och böckerna om det här. Fem och vad det nu heter liksom, och sånt, till liksom mera, så jag tror att jag får in i någon fantasivärld, och sen till slut så vågar man komma ut därifrån. Just det. Men du fick den där verktygen sen för att kunna uttrycka dig senare. Men förebilder då, vem har varit dina största förebilder i ditt liv? Oj, min morfar som tyvärr gick bort här, så han är väl den som var, som från att man var liten så var han på något sätt min största förebild. Och sen så kom Maradona in i bilden och sen Fantomen. Så att det är väl de tre liksom som är... Morfar, Maradona och Fantomen. Ja, på något sätt. Jag skulle vilja höra lite mer om din morfaren. Mm. Ja. Hurdan var han? Han var en varm herreman med glimten i öga. Som alltid hade roliga, dåliga skämt på lager. Så det är väl därifrån jag har fått min fruktansvärt dåliga, torra humor. Så det, Den duger nog. Är det okej? Okay? Ja. Finns det, jag vet att du sa att han gick bort och det var under tiden du höll på att göra den här skivan. Mm. Finns det en låt om honom? Det finns en låt som heter Svartfågel, som jag hade fått besked om att han fick cancer, och så det här, så var jag ute på en joggingtur för att liksom clear my mind, alltså få bort tankarna, och så sitter det en svart korp utanför fängelse i Vasa.
Och jag, när jag såg den här så tänkte jag bara svart fågel liksom, och så fick jag som den titeln. Så sprang jag hem och var fortfarande svettig och liksom satt med mig gitarren, så jag skrev den på 20 minuter tror jag. Där. Mm. Oj. Men det är just när man liksom lyckas kanalisera de här känslorna, inte en grej liksom, mm. på något sätt. Så det är ju den starten, den kan jag fortfarande inte nästan sjunga live liksom, för att den är så pass stark. Ja. Jag ser att du kanske också nu blir lite berörd. Ja, nu när man, ja verkligen. Vi tar upp ett känsligt ämne. Mm. Men det är ju, man måste ju våga bli berörd också. Mm, absolut, och det tror jag man når igenom. Man liksom, på något sätt. Mm. Ja. Fick han höra den här låten? Nej, han fick inte faktiskt. Nej. Men han fick höra att jag hade fått skivkontrakt i Sverige. Så det var egentligen vår sista konversation. Så han sa bara bra, bra. Och så. Mm. Och vet ni vad, det kan nog hända att han hör den här låten ändå. Ja, jag tror det också. Det gör han. Nu har du en massa spelningar på kommande och du gör samarbete med olika artister. Berätta lite mer om det. Ja, jag har ju märkt att många svenska artister så har ingen aning om att det finns en finlandssvensk marknad för dem. Mm. Så jag har tänkt att jag ska börja samarbeta lite med dem och ta över lite artister hit. Och så som tack för det så får jag också spela med dem i Sverige. Så att det är ju alltid roligt att samarbeta med folk. Mm. Så nu blir det Cookies and Beans så ska vara med mig i Vasa och Jakobstad nu inkommande helg. Sen så gör jag en julkonsert med Sara Varja i Sverige och så gör jag också lite samarbete med Anna-Maria Espinosa, Anna Stadling och sådana svenska namn. Liksom. Just det. Mm. Berätta lite om Cookies and Beans som du ska uppträda med nu då på i helgen. Det är ju en helt fantastisk country pop rock trio som de har varit med i Melodifestivalen och liksom Så ska det låta i Allsång på Skansen och de är. Jag har alltid drömt om att få sjunga en duett med Linda Ström där som är en av de här tjejerna. Så att få se om det lyckas här nu i helgen. Jag hoppas det. Just det. Och mera information kan man hitta på din hemsida det här. Och vi tackar dig så jättemycket att du kom hit och förgyllde vår morgon med musik. Tusen tack. Och ha en god fortsättning på mansveckan. Det vill vi också önska dig. Det ska och fin mustasch. Ja, tack. Ja. Movember. Som har funnits i 10 år. Andra gör det bara en månad. Vissa har det hela tiden. Mm. Tycker vi är coolt. Tack så mycket. Mm. Nu går vi över till nyheterna.